kolhydrater är alltid en utmaning. Oftast är det massor med snabba, svårkontrollerade kolhydrater. De försöker vi undvika. Men det finns ju mycket gott som man kan äta utan att blodsockret behöver rusa iväg. Här kommer en riktigt enkel efterrätt utan tillsatt socker som man svänger ihop i ett nafs om man har planerat lite i förväg. Det gäller att frysa de mogna bananerna några timmar innan. Servera med lite bär och vispad grädde. Och man kan ju variera sig med olika smaksättningar också. Lite rivet apelsinskal, riven kokos, hackade nötter eller så äter man glassen bara som den är. Jättegott! Till det här behöver vi för en portion en mogen banan och 1,5 matsked kakaopulver. Skiva bananen och lägg in den i en plastpåse i frysen, minst 5 timmar. Ta fram bananen ur frysen och låt tina i cirka 10 minuter. Mixa bananen med kakaon och eventuell smaksättning med en handmixer eller i matberedaren.